Indirekt eld mot mark och sjömål är en av grundstenarna i väpnad strid, men även för force protection. Bekämpningsförbanden utgörs av artillerisystem med lång räckvidd som med hög precision skjuter mot både stillastående och rörliga punktmål. Det här är en mycket efterfrågad förmåga vid låga konfliktnivåer där det finns risk att skada tredje man. Vid sidan av de tunga bekämpningsförbanden har amfibiekåren egna understödsförband bestående av sjö- och landgrupperade granatkastare och robotsystem. Dessa små och lättrörliga enheter medger att understöd alltid är tillgängligt. Fire Support Team är kvalificerade eldledningsenheter. De har förmågan att leda alla typer av artilleri, laserstyrda robotar och vapeninsatser från flyg mot både sjö- och markmål, även med andra nationers förband. Vikten av att förekomma en motståndare genom att se hans avsikter tidigt gör att vi kan säga: jag ser vad du gör, avbryt, annars bekämpar jag dig. Ekoböring 252. Vid ingripande mot en inkräktare under vattenytan använder amfibieförbanden sjöminor, sjunkbomber och anti-ubåtsgranater. Amfibiekårens minsystem är kontrollerbart och det här innebär att man kan sköta inställningar och tidpunkten för detonationen från land. Genom att tillkännage minans närvaro i ett ledavsnitt kan sjötrafiken styras till att till exempel passera en maritime checkpoint. Bevakningsbåtens högteknologiska system medger att fartyget har en betydligt större kapacitet och ett bredare användningsområde än vad som kan förväntas av fartyg i den här storleksklassen. Huvuduppgifterna är ubåtsskydd och STC. Bevakningsbåtarna är dessutom utrustade med en ROV, Remote Operated Vehicle. För force protection, skyddandet av tredje man och säkerställandet av egen handlings- och rörelsefrihet behövs pionjärförbanden. Amfibiekårens pionjärförband verkar på fyra viktiga områden: minspaning, ammunitionsröjning, fältarbeten och undervattensarbeten. Luftstridskrafter är ett av de mest kvalificerade stridsmedel som finns, så det ställs stora krav på luftförsvarsförbanden. För att kunna skapa kontroll över ytan och vid behov även bekämpa luftfarkoster, såväl flygplan, helikoptrar som robotar och kryssningsmissiler, har amfibiekåren olika luftförsvarsförband. I dessa finns det olika spaningssystem och robotar. Dessa sammanställer och utbyter information med varandra helt automatiskt. Amfibieförbandens underhållsorganisation bygger på att genom stor situationsanpassning och med god rörlighet kunna hänga med de stridande enheterna och försörja dem där de är, grupperade eller under förflyttning. R3-fordonet bistår vid reparationer och kan genomföra räddnings- och röjningsarbeten om olyckan är framme. Sjukvårdstjänsten ska vara lika bra som civil sjukvård idag, oavsett var man är. Sjukvårdskompetensen finns redan långt fram i leden, först genom kamrathjälp och därefter vid behov via sjuksköterska och militär läkare till civil sjukvårdsinstans. Brigadens resurser kan även förstärka bataljonsförbanden för att med transporter och kvalificerad första hjälp stödja dessa vid större skadeutfall. Som chef för amfibiebrigaden tycker jag det viktigaste är att ta fram brigadens styrka. Mm. Och hur gör man det? Det finns bara ett sätt att vara föregångsman. Amfibiekårens personal är motiverad och välutbildad. Förbandsandan är stark eftersom alla soldater och officerare genomför samma utbildningar och prov. Utbildningen ställer höga krav och är både fysiskt och psykiskt tuff.
Soldatutbildningen är indelad i tre steg, där det första syftar till att lära soldaterna att hantera sin utrustning, sitt vapen, bygga upp fysiken såväl som att ta hand om sig själv under fältmässiga förhållanden i olika väder och klimat. Denna period avslutas med övning amfibie. En övning där soldatens omdöme och uthållighet prövas i pressade situationer. You have to step aside, sir. Please. Do you have something to hide? Why can't we go through here? No. Ja, vi går tillbaka och samlas och rapporterar vad som hänt med alla. Man fick inte sova. Man fick väldigt lite mat. Så det var väldigt hårt både fysiskt och psykiskt. Mössa på! Masker på! I det andra steget påbörjar soldaten sin specialistutbildning. Totalt finns det över 20 olika huvudtjänster. Under den tredje perioden vävs sedan all kunskap samman och enheterna övar tillsammans för att bilda fungerande förband. Simulatorträning gör utbildningen både pedagogisk och kostnadseffektiv, men ersätter inte utbildning utanför simulatorn. Amfibiekåren har ett flertal olika simulatorer för att navigera, skjuta olika robotar eller leda indirekt eld. Det finns också en ledningsträningsanläggning där chefer och stabspersonal kan öva beslutsfattning och förbandsledning i fiktiva eller verklighetsbaserade scenarier. Kan vi förutse globala omvälvande händelser? Kan vi förutse när vårt samhälle behöver stöd? Och kan vi förutse när länder i vår omvärld behöver stöd av FN? Amfibiebrigaden är en del av Försvarsmaktens insatsförband. Den kan sättas samman efter behov, från enskild grupp till stark brigad, för att lösa en uppgift var som helst och tillsammans med vem som helst. Framtiden? Ja. Vem kan säga någonting om den? Egentligen.